drar vi ut på röva stråt. Ja, vi ska ut och röva, men bara sånt vi kommer åt och sånt vi kan behöva. Nu är det mörkt kring stad och land, nu sover folk så gott de kan. Nu drar vi iväg med vår säck och vår svamp, både Kasper och Jesper och Jonathan. Vi går till Kamomilla stad, till bageributiken. Vi rövar bröd och lemonad så ingen blir besviken. Det händer nog att Jonathan vill ha en polkagris ibland, men annars så tar vi så lite vi kan, både Kasper och Jesper och Jonathan. Vi vet så väl vad vi ska ta och har så goda nerver. Hos slaktan tar vi lejonmat och fläsk och köttkonserver. Och oxfilé är gott minsann, och prickig korv går också an. Men annars så tar vi så lite vi kan, både Kasper och Jesper och Jonathan. Men vi behöver också guld, det tar vi om vi kan det. Och när vi sen får säcken full så drar vi hem till landet. Då är vi hungriga minsann, och mat vi lagar åt varann. Men annars så gör vi så lite vi kan, både Kasper och Jesper och Jonathan.